bara okay. inte rasta hey, bara. Hej. Hej, nu har man börjat spela. Berätta vad du ska göra nu. Ja, spela FIFA. FIFA? Va? Ja. Vilket år? FIFA 0... Va? FIFA 8. FIFA 08. Ja. Jag är säker på det. Vad kollar du? Ja, det är rätt. Bra kul. FIFA 08. Ja, nu ska jag byta med lag. Då filmar Kevin ett tag. Vad ska du bestämma för lag då? Vänta. Ja, men... måste jag välja lag först? Jag börjar inte förrän du har valt lag. Okay. Jag vill att du ska bara inte den här... Ja, jag vet, men jag gör det sen när jag börjar. Jag ska... så kanske bättre... Oj. Bättre om jag släcker. Ja, söndags eftermiddag. Jag ska Vänta, vad ska jag säga? Du... Ska det vara dem? Nej, jag bestämmer lag. Ska det vara FC Barcelona? Ja. Nej, 10 minuter. Ska det vara FC Barcelona mot Portugal? Ja. Det är alltså ett klubblag mot ett landslag. Men... wow, nu gör man bara klubblag. Okej, vänskapsmatch, FC Barcelona mot Portugal. Vänta, sätt på... Va? Sätt på... Jag skriver upp lite ljud. Sätt på stereon. Vad menar du? Sätt på stereon, ljudet. Men du här? Ja. Var du här? Ja, ja. Väl... okej. Okay. Ja, fortsätt. Så FC Barcelona i blåa kläder. Och det är Portugal i mörka kläder. Hur lång är matchen, Kevin? Va? 10 minuter. Vilket lag är du, Kevin? Barcelona. Okej, okay, Kevin är... oj, chans. Kevin är Barcelona. Nu ska vi se... när vi fäll. Oj, vilken tackling. En ful tackling. Fin tackling. Ful? Fin. Varför? Han får gul kort. Var för försiktig. Ja. Messi. Ja. Men 19. Gult kort. Och Puyol. Ska vi se här. Ja, ah, ful. Mycket ful tackling alltså. Nu ska vi se här. Ja, den här frisparken då.
Thierry. Messi. Han missar bollen genom straffområdet. Oj, oj. Hörna, Kevin. Den där stolpen. Jag vet inte, de följde, eller följde det var Messi. Det var den bästa chansen du har haft hela matchen, Kevin. Fint. Fint. Tre gula kort nu den här matchen. Portugal spelar bra nu. Jag kommer inte orka spela den hela matchen. Alltså spelet spelet som är Portugal. Kevin som har bollen. Oj, snyggt. Bra räddning av målvakten. Ja, ska det bli någon mål här, Kevin, någon gång? Ja, jag har nog. Ja. Oj, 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 oj. De är nära det. Tillbaka till målvakten. Royal. Han tar beslut om en glidtackling. Men vad händer? Glidtackling. Enormt. Aj, aj. De är nära målet. Han slår ett inlägg. Där kommer inlägget igen. Cristiano Ronaldo. Det är bra brute. Utvisad. Pujol utvisad, Kevin. Det var inte bra. Han tacklar. Aj, aj, fult. Värsta målchansen. Nu är bara 10 spelare kvar. Vi sparkar igen, Kevin. Han får inte ens målramen. Gromis. Har du några chans? Nej, Kevin. Ett mål!
snyggt inlägg här. Här kan det bli någonting. Tjusigt inlägg. Det är nick. Ja, det är snygg nick, men... Hittar en fri spelare. Här vill du ha en linje. Det där gjorde han bra. Men det såg ju i avfallszonen. Snyggt inlägg. Messi. Nu har du chansen nu. Nej. Hörna. Messi. It's a mess. Visa reklamen, eller visa repriserna kring. Okej. Okay. Kom igen då Kevin, kom igen nu då. Oj, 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 vilket skott. Se det pris. Ja du Kevin, 0-0. Gått en halvtimme av matchen. Alltså inte i realtid alltså. Nu ska jag säga Portugal realet. Nej. Oj, oj, straff. Det är straff Kevin. Det var inte bra. Nu ska jag säga... Aj. Och ser du pris? Hur var det? Cristiano Ronaldo? Ja. Och ser du prisen på det? Okej. Okay. Och... Bang. Cristiano 1-0 till Portugal. Mot FC Barcelona. Oj, vilket snabbt anfall. Stoppe! Ja. Han kolla vad smäck. Vad springer. Stoppe ut! Ja. Vad är det? Offside va? Ja. Glenn Hussein som pratar. Det är ni som driver igen. Där, senast. Försök att få... Försök få ett mål innan halvleken här. Ja. Nej. Försökte du passa dig själv eller? Kom igen med Messi. Snyggt, snyggt. Jag ser prisen på den. Snyggt Kevin. Lionel Messi. Mycket snyggt. Messi på den första målen. Ja, det var vackert. Han hade litet utrymme där, men jag tog tillvara på chansen. Snyggt. Är det ett lika? Och det är bara 8 minuter kvar av första halvleken. Men du är så bra! Ja! Snyggt Kevin! Messi igen! Messi igen, du får se reprisen. Okej. Messi har skjutit alla mål. På samma hörn varje gång. Ja. Åh, snyggt. Litet utrymme bägge gångerna. 2-1 till Barcelona. Vilken helomvändning. Inför... halvleksvilan.
Bra försvar. Bollen slås tillbaka till målvakten. Nu är bara 5 minuter kvar av första halvleken. Jag ska byta arm. Jag byter arm, jag får ont. Vi ska köra med vänster. Är det skönt då? Han får lite på mål. Ja, det är skönt att vila armen. Okej. Okay. Spela här. Tre minuter kvar. Den första halvlek. Messi, han springer snabbt. Han springer snabbt. Sista minuten här. Åh, snyggt. Leker lite där. Wow, snyggt. Snyggt trixande. Vad gör han där? Fint passningsspel. Nej. Nu är det övertid. Övertid i första halvlek. Rött kort igen, Kevin. Blir du arg på mig? Nej, jag bara säger det. Då har du... Du pratar så högt för rött. Ja, nej, men du får tänka på det. Nu har du 2 spelare mindre, va? Men det är bara 9 spelare kvar. Ja. Nå, igen. Jag spelar tufft spel. Fysiskt spel, Barcelona. De har inte svar på frisparkarna, Portugal. Alltså. Det var allt utanför de där frisparkarna. Nu borde de blåsa av nu alltså. Men det är målvakten som springer. Herregud, Kevin. Det här är något ovanligt. Målvakten, ska målvakten göra mål? Akta så inte blir kontringar. Nu är det öppet mål. Har han hunnit tillbaks nu? Bra, fan. Vänta med att kör. Ska vi se. Oj, där var nära ribban. Ja, det var ganska långt utanför. Där var straffen, ja. De gjorde 1-0. Där Messi kvitterade till 1-1. Det var snyggt. Och sen tog de ledning med 2-1. Oj, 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 ribban. Det var mycket nära där. Fina chanser här i första halvlek. Flera stycken. Ja. Kevin, vad tycker du om... Vad tycker du om matchen hittills? Första halvlek. Du leder. Du leder med 2-1. Mm. Vad ska du göra för att vinna matchen? Behålla ledningen. Mm. Du spelar lite... Du spelar tufft spel. Alltså, du tacklar mycket. Ja, jag har bara 9 spelare kvar. Jag kommer bli Messi. Jag ska bli Messi och jag ska försöka tackla någon. Ja, men du måste tackla dem rent så att det inte... Så du får mer gula kort. Okej, vi kör igång med andra halvlek. Ska jag bara... Så. Nu har de bytt planhalva. Vad är planhalva? De har bytt... Alltså de ska göra mål... Försöka göra mål i andra målet.
Oj, oj, oj. Oj, oj, vilket... Oj, oj, oj. Vi har 17 med Ronaldo. Det var en bra tackling. Xavi. Då är det där. Oj, vilken pass. Han spelar händen. Bra pass i framåt i plan. Tappar snabbhet i anfallsspelet. Akta Kevin, oj, oj. Akta, nej, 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 nej. Lite farligt där. Akta så inte gör självmål. Oj, nu är målvakten på gång igen. Han är galen, den där målvakten. Helt galen. Akta så inte går ut. Oj, han går, oj, vad nära, han går ut. Akta, oj. Oh, alltså den var på linjen hela tiden. Alltså han... Nej, den var inte det. Den var på, precis på linjen hela tiden. Men gud vad nära var att den var ute, bollen. Fortsätter med tuffa spelet. Oj. Bra målvakt. Oj. Akta Kevin. Nej. Vill du tackla då? Bra målvakt. Bra. Makt, oj. Oj. Det där var nära. Kolla. Nick försök. Ronaldo, Ronaldo. Oh. Ronaldo, han missat fri. Ja, det var nästan fritt där. Det var omöjligt, eller hur? Omöjligt satt den? Ja. Nej, det var det. Man kunde sparka då, kunde det vara mål på. Va? Oh, okay. Det tog i fokus. Det blir frispark i den situationen. Nu är Ronaldinho som skjuter frispark. En halvtimme kvar av matchen. Oj, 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 oj. Det där var snyggt, Kevin. Första målet. Ett år. Tre, ett. Ja. Oj, oj. Snyggt. Snyggt. Det är 3-1, Kevin, till dig. 3-1 till Barcelona. Samlar två spara.
Straffspark, åh nej. Ser du pris på den? Ja, det var inte bra. Reducerat till 3-2. Inte tackla om i straffområdet, Kevin. Ja, men de kommer få straff då. Oj. Hoppas. Nu får de inte kvittera här. Spännande upptakt här. My game is fair play. Står på skylten. Snyggt Kevin, så här ska det se ut. Hade inte behövt skjuta vapen. Nu är hörna. Nej, oj. Försökte jag självmål, eller? Utan med flyg. Ja, jag förstår. Men med. Långt utåt. Bra försvar. Bra försvar. Bra målvakt. Jag försökte nu. Det där är lite. Det är slarvigt där. Det är nog chansen. Spela hemma, eller? Jag får byta arm. Vad ont. Det finns möjlighet att spela bollen. Samråttar. Ja, snyggt. Samråttar. Bra, Kevin. Nej. Han blir där. Adidas. Ronaldinho. Oj, vilken möjlighet där. Oj, bra målvakt. Bra målvakt. Messi mot Ronaldinho. Nej, Messi och Ronaldinho. Mot. Shit. Nu ska jag se. Åh, oh, hej, snygg. Snygg dribbling. Nej. Stolpe då. Nu är mindre än 10 minuter kvar. Det är bra. Oj. Nej. Jo. 8 minuter kvar av matchtiden. 8. Ja, här. Akta nu. Bra målvakt. Han spelar bra målvakt. Thank you.
precis på gränsen när han drar på offside. Ja, den assisterande domaren, han är vaken. Han ser inte offside, men det är mycket. Offside. Nu körde vi inte med i skolan när vi spelade fotboll i plugget på rasterna. Då hade du inte offside. Ursäkta mig, jag är lite förkyld. Det är bara 5 minuter kvar av matchen. Låt dem inte kvittera nu, Kevin. Låt dem inte... Ja, försiktigt. Försvar, försvar. Nej, oh, nej, självmål. Åh. Ser du pris? Nej, men. Åh, Jesus. Men vad han dogde? Han är bra. Han... Åh, herregud. Kevin. Du hade matchen i din famn. I din hand. Bara 5 minuter kvar. Hur självmål så blir kvitterat. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag varnade. Jag sa. Låt dem inte kvittera. Två minuter kvar matchen. Det måste ju passa in. Plus förlängning då. Kan man starta med någonting? Ja. Domaren är snäll mot dig där. Inte där då. Fri. Försök att putta in den. Putta in ett mål här, så vi vinner. Okej, matchen är slut egentligen, men det är övertid. Övertid, ge mål på övertid då, så vi vinner matchen. Nej. Okej, fixa, du har hörna. Lön. Utvisning igen. 8 kvar. Ah, det var ugly. Och 3 röda kort, Kevin. Tänk om Molly kunde ha fått. Precis. Jag är ledsen då. Nej, han är arg för han missade. Kolla, Romantini bara står där. Japp. Messi. Okej, okay, gör mål nu. Kom igen. Do it. Ska vi ha snyggt avslut där? Nej. Ser du pris här? Kolla vilket vilt skott. Okej, jag får se repriserna, Kevin. Nu är det straffar. Oj, oj. Jag ser så nöjd. Ja. Bara se repriserna på målen då. Och missning när de hade svitsat här. Oj, snygg målvakt. Oj, oj. Hårda tacklingar. Visar de också, men tacklar. Ja. Då ska jag se här. Kan vi få se bollen, tack.
Aj, aj, vilka hårda tacklingar. Nej, jag fick inte se mål. Okej, då är det... Ja, det är straff, vänta. Okej, första straffen. Snyggt. Ingen förläggning alltså, straffa direkt. Okej. Bra Kevin. Får se reprisen också. Bra Kevin. 2-1 till dig i straffar. Eller så här, 2-0 till dig. 2-1 till dig i straffar. 3-1. Nej, låt tryck inte, låt den vara bara. Sätter du den här, då har du vunnit hela matchen. Kom igen då Kevin. Nej! Bra, snyggt, grattis. Få se reprisen Kevin. Bra Kevin, du vann. Få se reprisen då. Ja. Du vann på straffar Barcelona. Om jag inte ser en... Pappa, kan du ladda in det på YouTube? Ja, kan jag. Ja. Ja. Jag tänkte man skulle få se lite mål här. Ja. Hjälpigt ska det vara slut nu. Kan du tända taklampan? Jaha. Bägge lamporna. Där. Bägge, i taket också. Den också, den också. Jag ska inte intervjua dig snart. Alltså, hur många repriser visar de egentligen? Det kan inte ta slut. Är det aldrig, tar det aldrig slut? Nej. Okej, vi struntar det här. Egentligen ska det vara slut. Okej, Kevin. Vem var den bästa? Bästa spelaren är Thierry Henry. Pappa filmar hela matchen, 10 minuter. Han gjorde inga mål, men 5 skott. Och 3 lyckade dribblingar av 8. Ja, och med det så vill jag gratulera Kevin Nilsson till segern. Kevin, vad var det som gjorde att du vann matchen? Vad var det som avgjorde? Varför? De ledde först av 2-0, men sen tog det 3-2, sen tog det 3-3, sen straffar. Jag vann! Lite mysigt! Jag kan grina! Jag vet inte! Jag vann! Jag vann! Det är så mycket pengar! FC Barcelona, är det ditt favoritlag? Nej. Vad är ditt favoritlag då? Manchester United. Jaha, Manchester United. Okej, men då vill jag göra en... Får jag filma? Nej. Jag vill göra en liten stund. Jag vill göra en high five till dig. För en liten stund. Vad ska du filma för något? När du pratar, var det 10 sekunder. Ja, försiktig då. Lägg i handen. Så. Ja. Lite förkyld. Det blöder en näsblod idag, ja. Det var tråkigt. Ni äter riskaka. Ja, vi åt riskaka. Men du åt riskaka. Sen, jag var så snorig så... Du blödde det? Ja, jag blödde för att... Jag slöt mig så mycket. Och så länge, så hårt. Vänta. Hur gör man så det kommer fram? Det kommer fram och tillbaks. Ja. Kapa? Nej, det här är ingen tandläkarundersökning. Oj. Tjena! Får jag se dig dansa Michael Jackson? Sätt dig där. Ja, pappa är sjuk.
Ska vi avsluta här? Så till den. Jag avslutar bort. Da. Du säger hej då, tack för idag. Och sen trycker du på den knappen där. Då ser du mig. Ja, jag ser. Tack för idag. Tack för en god match. Kevin är som man. Pappa filmar det mest. Jag filmar bara i 20, 21, 28 sekunder något. Hej då. Goodbye.